Weird kid. Oh! I can't! More life, okay, more life, better! Thank you! Varför kör vi med han? Shoo! Sexiness! Damn, that thing is fat! Är jag i henne? Det är min gött, bror! God! Låt mig lukta en till. Abbas, gå in i first person och bara kolla på mitt ansikte. Jag är i first person. Checka Alex ansikte. Oh, den här dock! Oh, mami, ursäkta mami! Mami! Sätta hej med fotboll, hej mami, hej mami! Jaha, okej. Oh my god, det mådde vara varför to Corey? Allt det där för att jag skulle läsa. Alltså, då måste han klippte mig bakifrån. What's the point? Ja, det är rätt, eller? Eller vad händer? Du kräver! Boom. Handbyte! Visioni. Alltså, Rizzlers. Yep. I am the one, yes, I'm Donny Dagan. Oh, han kan lyfta Zlatan upp on that street. Han är så fucking mad. Lisa, you little woman. What the touch of a fucking pedo. De har tränat, de har tränat. Oh my god, 6'9"? Willie? Nanda Corey. Bye! Fan, my bad man. Bye. Tog några år på mig. The one who knocks! Han precis vet vad han sa innan hela det här speechet. Vadå? Det är väl en vanlig snack om, men från ingenstans han spanade in, han bara, lägg du. Bakom. Jätte, oh my god! Suffocation! No, bring it on. Han precis lär mig en Blade-låt. Mitt spel för oss. What the? What the? So guess what? Hug! Alex. That what? Oh, oh my god, I'm coming! I'm such a deep, I gotta bite it. If I see weed, I gotta light it. If I get feelings, I gotta hide it. If she's something, I don't mind it. All my girls, I gotta chase it. I wanna see you. Call on it, stand. Oh, man, Alex, I have a suit. Okay. Yeah, perfect leg, uff. Nästa gång. Men din farsa är en hårig morsa. Mhm. Ja. What the fuck, vad extra? He's a monster! Oh. What a pass. Passion. No, that's a one more, are you kidding me? Han kommer skydda. Straff. Yo, ma. Yo, the half. Yo, ma. Oh! Oh my god! Jag har ingen health.
Vad är mm-hmm. What the f... Varför juckar jag? My vision's blurry. I can't feel my legs. Put it behind you, put it behind you, put it behind you, put it behind you!